Mina damer och herrar, vi befinner oss i Leskovac. Leskovac är en stad i mitten av Serbien, forna Jugoslavien. Och ikväll, det är onsdag den 9 juli år 2014, så är det någon slags karnevalstämning här. Massa kul saker som händer för barn här, åker de ruskana exempelvis. Klockan är strax 19.30-20.00. Här säljer de sockervadd. Så har man stängt av vägarna för trafik. Folk kan promenera istället över rullskridskor. Här borta har vi någon slags föreställning. Vi går dit och tittar. Sanja, čao. Ej, čao, što radite? Porasli ste? Da. I kväll ser det ganska muligt ut, men det är varmt, 30 grader skulle jag tro. Det här är inspelat i Leskovac, 8 juli, onsdag. Klockan är strax 19.30-20.00. Продолжение следует...